Okej, jag vet att det här videoinlägget som jag gör nu är jätteonödigt. Men jag har ingenting att göra, så jag kan typ prata om... Inte vet jag. Någon har bytt min baksida. Bakgrund, så att jag... Alltså vad dum jag är, det är bakgrund. Det är så... Okej, nu hittar jag inte bilden då. Alltså jag... Okej, men jag vet inte vad jag ska prata om och jag vet inte vad jag ska göra. Jo, nu vet jag. Jag ska titta på film. Jo, kolla nu kom den. Det är Alma. Jag har en alltid med mig. Den finns här. Men. I alla fall, jag ska kolla på film. Så ni får det så bra. Äntligen kommer jag på det.